Hej! Ta en stund för att lyssna på Guds ord för dig idag. Vår Gud är underbar, vår rådgivare, mäktig Gud, evige fader och fridsförste. Han älskar dig och är alltid där för att lyssna, vägleda och kämpa dina strider. Som evig fader tar han hand om dig och dina nära med kärlek. Fridsförsten säger: Jag ger er min frid. Låt inte era hjärtan oroas eller vara rädda, för jag är med dig. Oavsett vad du går igenom, kom ihåg att du aldrig är ensam. Gud kan göra mer för dig än du kan föreställa dig. Lämna allt till honom och vila i hans frid.